Berätta något då. Jag vet inte vad jag ska berätta, men just nu ligger jag här på en lördag. Har en liten öl här, ligger och bubbar bubbelpool. Och jag är allmänt sliten. Vad gör ni då? Jag skyddar med property, kyrkanplatsen. Tur att den fick plats i den där. Ja, den är så liten. Då kollar vi andra grabbarna. Ingen i baren. Du ser vad fan. Massor. Du har ju lärt dig matematiskt liksom. Du vet ju vad folk sitter med. Och sen ja.